2 i häftet om kroppen. Hjälpord. Tår. Armväck. Mun. Hand. Armhåla. Hår. Lår. Fingrar. Vad. Näsa. Fot. Öra. Höft. Axel. Knä. Häl. Knäveck. Kroppens delar. Sätt nu in orden som vi läste på sidan 2 till de olika kroppsdelarna. Jag ska säga svaren snart. Då har vi öra, näsa, mun, hår, armväck, hand, armhåla, hjärta, axel, hand, höft, lår, knä, häl, tår, fot, vad, knäveck. Sida 4. Kroppsdelar. Vilka kroppsdelar är det här? Tänk en stund först. Då har vi en ordlista med ord. Som inte är till den. Vi tittar tillbaka här. Vi har en arm, ett ben, en fot, en mage, ett öga, en hand.